God morgon. Jävlar, kolla fet bil. Här är mycket feta bilar. Vi är på Östermalm. Helvete vad pengar det finns här. Ja, här finns det pengar. Mm. Jag tror den rikaste personen här har kanske 800 miljarder dollar. Efter skatt. Ja, ja. Alltså, vi har ju kört innan. Vi ska leva livet som någonting. Vad vi har gjort bagare. Bodybuilder. Idag tänkte vi leva livet som... Sveriges rikaste sosse. Jan Emanuel, ja. På Östermalm. Så vi får se vad han gör på en dag. Alltså han är väldigt aktiv på Instagram. Han har mycket roliga grejer för sig. Man blir väldigt nyfiken och ser baksidan också. Ja, man ser att han sparkas och åker båt och åker Lambo. Det är det han gör liksom. Ja, verkligen. Jag tänker, vad fan, vi går alltså på honom. Tjenare! Jag får kamrat med. Trevligt. Vad sitter du och läser? Just nu så tittar vi på dagen och gårdagens vinnare. Så man så ser om jag har råd att prisa kaffet. Aktiegrejer? Ja, aktiegrejer. Det här är Östermalm och du bor här? Jag är Östermalm och jag bor där uppe. Vi ska ja, vi ska gå och träna. Mm, vi ska gå och träna. Vad är det för typ av träning? Jag tränar på ett gym tillsammans med en kompis som heter Jörgen Krut. Här, kolla här. Vi klipper in en video på Jörgen Krut här. Nice kick. Nice left kick. As the fingers lands up, uppercut by Kawaguchi. Knee to the head. Elbows. And it's going down. Det är han som ska spallas lite lätt mot Lukas, då tänkte vi. Det blir ju toppen kul. Varför ska just jag ta den bara? För att du är starkast av oss. Ja, det är sant. Men säger man Jan imorgon? Eller säger man Janne? Ja, min mamma säger ju typ sånt att Janne. Janne är ju trevligt. Jag hade en barndomsvän som heter Janne. Det är trevligt. Men Jan Emanuel, tanken idag är att vi ska hänga med dig och se lite vad du har för dig. Vad är första planen nu? Vad ska vi ta på nu? Nu ska vi gå och träna. Med träna? Ja. Ja, ja, nu drar vi lyfter. Ja, vi drar och slåss lite. Ha det gött, gubbar. Tjena. Då är vi på gymmet, hälsospecialisten, eller hur? Ja, precis. Ja, fan vad kul att vara här. Och du ska visa lite vad du gör när du tränar liksom. Eller det blir egentligen så här, jag tror att det är viktigt att ha facit till allting. Det finns ett facit inom svensk kampsport och det är Jörgen. Så vill man göra rätt och ha det bästa som finns, då är det Jörgen man ska vara med. Och därför tänkte jag, då tar man ner helt enkelt till facit. Och nu tänkte vi köra en sväng så som jag och Jörgen brukar träna. Och då tänkte jag, ska vi börja med lite sparkar då? Ja. Så, ungefär. Nu får du få med kroppen lite grann. Ja, så dra på lite grann så blir det lite hårt. Nej! Wow! Oj, det här är bra. Nej, fuck inte med mig. Ja, du vet vad jag tänker. Jag tänker att, du vet, Karl och Jonas när de gav mig en chili. Det gör jävligt ont. Det gör det. Fuck inte med mig. Aj, så fan. Det är ju runt två. Så sen försökte jag hålla den ganska tajt, för om du håller den lite ifrån, då kan det göra lite ont på benen. Är du beredd? Ja. Du måste ta kvar. Jo, jävligt ont. Nej. Helvete vad du sparkar. Det är helt omöjligt. Är du beredd? Ja. Bra, Janne, man. Det är bra. Bra, Luka. Ja. Jag tänkte vi ska köra lite knä också. Så att om du håller det här så ska jag... Så tar man liksom tag i huvudet och tar... Ja, du måste hålla emot. Så, vi tar vatten. Ja, men jävlar, jag tar på luften här. Ja, det är ingen fara. Är du med då? Ja. Helvete. Du får tänka på att spänna upp magen lite grann. Så att det blir liksom... Det är ju på stora plexus. Så vi kör på Jörgen. Vi kör på. Jag kommer göra jättemjukt, bara för att du får känna. Och så spark. Så mjukt och fint. Är du med? Oj, jävlar! Så du kan göra en sån här Stockholms natt klassiker. Nu kommer jag att göra så här. Nu gör jag jättemjukt. Så sätter jag den så. Nu kommer första halvhård. Ja. Är det okej? Oh, jävlar, du har rätt högt upp där, eller?
Så nu ska vi gå in på händer. Så jag tänkte, nu får ni köra lite handtekniker bara. Och känner hur det känns och du får slå tillbaka lite. Och, ja, mjukt och fint. Du börjar bara tänka på att hålla ner hakan och hålla upp garden. Exakt, Lucas. Det är ändå bra. Så ni liksom... Ner med hakan. Har du boxat slut någon gång eller? Ja, man har ju nitat någon jävel ibland. Ja, det är bra. Bra, Lucas! Bra, Lucas! Hej, Lucas! Lukas! Va? Vad säger jag? Tappar luften. Ja, han lever. Plexus. Nej, det var grymt. Visst var det? Du fick ju en liten slag. Ja, det blev skitbra. Jo, du fick ju det. Ja, det var riktigt bra. Och sen när du körde den här rugby-tekniken med garden här nere och så fram med axeln och så skyddar med huvudet. Ja, grabbar, nu har ni fått vara med om en del av min dagsrutin. Jag och Jörgen myser lite grann. Mm. Och nu ska vi gå och möta upp min son. Vi ska göra lite läxor. De har en sån här corona-anpassad skolgång så han är... fått vara i skolan så då pluggar vi tillsammans. Jaha. Jörgen, stort tack för tack själv, tack själv. Det var kul att du var förbi och du kämpar bra. Tack så mycket. Tack. Så tänk nu på, när du ska sätta garden, nu har du det här framme. Ja. Om jag slår på dig då åker din näve in i ansiktet, det är inget bra. Stå som att du ska dyka i vattnet. Så släpper du bara ner, så. Så där är bra! Nu blev den inte riktigt klockren, men den är nära. Ja. Så med det. Tjena, tjena. Nu är vi i min övernattningslägenhet. Vi bor ju normalt sett i Norrtälje. Ja. Men i och med att det är här i Stockholm några dagar då, ja, ett par dagar i veckan, så behöver man ha någonstans att sova och så. Han är aldrig här, men det finns att om man skulle först komma hit och läsa på så då är det här han sover. Var det? Ja, han är i Norrtälje mest eller? Nej, han har en egen lägenhet. Har han? Ja. På Söder, det är där vi ska sätta oss. Den där är också kommit. Hör du då en polare till mig? Nej, jag har sett man kan inte, det är bara en tavla. Men, här är min dotters rum. Och dottern bor ju normalt sett i Norrtälje, så det är där hon är här under helgen. Vad du bor här i den här? Jävlar, vilket dusch! De som inte har dubbelhandfat, de är sossar. Sover jag och min fru. Nej, men vad i helvete? Ja, men det är ju en dusch här. Ja, det ser bara glas här. Det är ju en glasvägg. Och de här elsladdarna går in i glaset. Ja. Så då kan jag reglera om det ska vara vitt, svart eller om det bara ska vara genomskinligt. Frosta, alltså glaset? Ja, precis. Nej, ni behöver inte frosta det. Jag menar, du kan ju stå och spanna det här innan. Åh, herregud! Är det sten? Ja, men det här är också en lite rolig grej. Att när ni kliver in i en lägenhet som har en sån här vägg. Då är det faktiskt jag som har byggt dem. Men det är ju helt magiskt. Jäklar vad coolt. Ja, men det var riktigt snyggt här. Och sen har vi... Jag har bara en fråga. Det ligger lite hår där. Ja, det var jätteäckligt. Nej, men man får ju säga att det är en riktigt fin lägenhet alltså. Mm. För att vara övernattningslägenhet så är det ju... Ja, just det. Eller, oavsett vad det är för lägenhet så är det ju... Alltså, det är så ljus och... Åh, herrejävlar, Jan Emanuel! Nej, men vilken TV! Vad fan, skämtar du med mig? Ja, om jag vill köpa den här av dig, Jan Emanuel, hur mycket måste jag ge? 35 kanske. Det är så pass. Ja, någonstans. Hur stor är det? Strax under 200. Det är så jävligt. Här har vi han. Tja. Jonas. Kalle. Lukas. Trevligt. Mattias. Trevligt. Är det matte du ska hjälpa med då? Ja, eller lite företagsekonomi också. Vad är klockan? Jag tänker om det börjar närma sig lunchdags snart. Ska vi äta först kanske? Nej, nu har jag glömt klockan. Vad sa du? Jag glömde klockan i lägenheten. Vi ska åka tillbaka då. Vet du, man känner sig naken utan klocka. Vi tar en liten avstickare där framme. Vad sa du? Vi tar en liten avstickare här framme, jag känner mig lite naken utan klocka, jag ska bara in och fixa en grej. Aha. Vi kan åka tillbaka annars om du vill hem. Nej, men alltså, vi behöver bara in en snabbis, lösa klockproblematiken. Och sen går vi och käkar, sen så gör vi läxor. Ordning och reda.
Okej. Okay. Ska du köpa en klocka eller vad gör du nu? Det är riktigt viktigt med lösningsfokus. Har man glömt saker så får man stå för det. Du skämtar nu va? Nu ska vi lösa problemet. Får du bara finna dig i situationen. Hur ser det ut? Det är bra. Hur är själv? Det är bra. Jag hittade en spontanare. Jag glömde en av mina klockor. Om du hade någonting lagom. Lagom? Ja, lagom till. Dina mått lagom? Ja, någonting som du... Jag ordnar det. Så här är någonting lite mer diskret, men som du kan bära till vardags. Patek Philippe, om du är bekant med den tidigare. Ja, det här. Dock är den här större. Jag skulle säga den är större än min andra. Ja, men det är ju bra. Ja. Och den här är massivt vitt guld. Det är vitt guld rakt igenom där. Vitt guld rakt igenom hela vägen. Den kom ut som en jubileumsutgåva 2016. Men jag måste ju fråga här nu. Du ska spontant köpa en klocka här nu. Vad kostar en sån här klocka? Ja, det har jag inte frågat om. Idag får du betala 2,950. Vad sa du? 2,950. 2,950 vadå? Miljoner kostar den idag. 2,9 miljoner? Mm. Vänta lite här nu. Den här klockan kostar 3 miljoner. Hur mycket klockan är det? 2,950. Men han sa att om några år så säljer han den och gör en bra affär på den. Jag kan ta den också. I och med att jag är socialdemokrat så jag är mycket för voteringar och demokrati och sånt där. Så jag tänkte att vi gör en snabb genomgång. Vilka är för köp? Ja men det får man ändå säga. Ja, jag tycker också det. Ja. Är du inte för lyckas? Är du för köp? Ja, för ditt köp. Ja. Ja, ja det är klart. Ja, ja. Ja men då kör vi. Där sprang ni iväg 2,9 miljoner då. Ska vi inte lägga ihop då på den jävla vänster och köpa någon? Europen finns där. Så där, då är vi med oss John Emanuelsson Mattias och vi ska kolla runt lite. Du har ju startat ett klädmärke också. Ja, exakt. Ja. Ja. Vi kan ju gå till vardagsrummet så kan jag visa lite tröjor. Mitt klädmärke heter One of One. Ja. Jag startade för lite mindre än ett år sedan. Så vi kör mycket rhinestones heter det. Sådana här stenar som glittrar i ljuset. Glitterbeer kallar vi den här. Som jag har gjort allt från till t-shirtar. Och mitt bolag heter ju The Wolf of Mosebacke. Det här var ju min allra första tröja. Den gjorde jag hemma i tvättstugan då. Så här köpte jag egna tryck och så sydde jag på dem. Eller såhär, satte på dem själv. Och så jag gjorde allting hemifrån. Ja. Men nu trycks ju allt i Göteborg. Ja. Represent. Exakt, represent. Ja, men det är där det liksom ska man ha riktiga grejer va. Du får ju sälja in det till mig nu. Ja. Vilken är min stil? Ska du satsa lite åt mörka hållet tror jag och köra en mörkblå. Mm. Just det. Du har bra känsla. Du har en utmaning här nu för jag brukar se ut som ett ollon i caps. Ja. Dra ner den lite. Där ja. Jan Emanuel. Ja. Auran på mig. Och sen när man vill vara lite extra cool kan man säga motherfucker. Om de som tittar nu känner att jag vill köpa en hoodie eller keps, hur gör de? Då går de in på... De går in och följer One of One på Instagram. Och till och med du som inte passar i keps kan helt plötsligt passa i keps. Gick vi plus på den här grejen också? Fan vad gött. Det är vårt mål med idag att vi ska gå plus på den. Det har vi lärt oss idag att man ska liksom gå plus på det man gör. Ja. De här får vi ju sälja dyrare. Fakturerar du för läxhjälpen nu igång? Nej, jag har inte gjort den, men jag sa 15 blir bra. Mm. Men John Emanuel, vad ska vi göra nu? Vi drack alldeles någon kaffe, och kaffe är viktigt. Så jag tänkte gå förbi båten och ta en fika. Fan vad gött det är. Är det en liten båt eller? Ja, allt är relativt. Jag hade en eka i Nittorp, därifrån jag kommer. Den var en av de större faktiskt. Nej, men här står han. Du, jag måste bara säga en grej. Är det han eller är det du som har ställt dig? Han kommer ju inte ut där. Det har jag inte tänkt på. Ja, vi kommer in i alla fall. Ja, jag kommer inte in, men du kommer in. Åh, jävlar. John Emanuel. Ja? Jag känner mig lite gladare nu. det var skönt. Nej, jag får sätta mig här alltså. Satan. Tryck en gång då. Oj, det kittlas i kulorna. Jävlar. Vi var ju kusiner allihop där. Så det var mycket incest och sånt. Här har vi grabbarna. Det är kittlar som fan i pungen här gasen alltså. Ja, det jag kan tänka mig det. Helt otroligt. Den sticker som det är kittlas hela kroppen. Är det här nyaste? Ja, jag tror jag har haft 5-6 Lambos. Men lite skvaller då, får man fråga vad du cashar för den här? Den här har jag inte ens betalat 3 för. Nej. Eller då strax under kanske. Kostar klockan mer än den här?
Nej, nej, men det är nog ungefär, jag vill säga att jag kommer inte ihåg offren, men under 4 då för fan, jag kommer inte ihåg. Det är lite sjukt, ta upp klockan en gång, om man är så här, om man kollar, ja det är ungefär samma prisklass. Alltså det här jag är stum. Jag känner mig som Batman. Batman? Batman. Vem fan är Åkes Batman? Kompis. Ja, Batman. Alltså Åkes kompis, Batman. Men det här är... Hur många hästar är det? Så jag vågar inte svära, men jag tror att det är 720. Men nu kommer väl någon förstå sig på och säga att det är 712 eller 730. Ja. Vet jag. Där ungefär. Det blir en jävla hotstorm här. Ja, han sa fel hästar. Det är så mycket väl kunna ha. Nej, men nu är det så. Nu tar vi jotten, eller lambon till jotten. Det är väl inga konstigheter. Det är så man gör när man är Sveriges rikaste sosse. Det är väl inga konstigheter. Men dra åt helvete! Säg inte att det är den längst. Titta den. Är det så? Är det den? Det är fan nej. Med den. Vi ska köpa en båt och är näst störst på bryggan. Nej, men vänta nu här. Herregud. Åh, herrejävlar. Men du kör den här? Alltså det känns som att du har ett crew för att köra. Ratt ner på smögen. Titta, vi är hemma. Så jävla snyggt. Ja, då är vi i lilla båten. Mm. Lilla båten, ja. Då kör vi båten här. Hur ofta är du här? Nej, men på sommaren måste jag säga, då har jag det här som mitt kontor. Så är det ett så här fritt kontor. Ja. Det är lite praktiskt att kunna åka dit man tycker att det är bra att vara. Hur stor är den här? Alltså, den var 75. 75 fot lång. Och det är väl ischligt, det kan vara 22 meter kanske. Man mäter inte hur stor den är kvadratmeter inuti. Det gör man säkert, det är väl jag ingen koll så, utan jag tyckte att det var fin. Ja, den är toppen. Så. Som socialdemokrat är man mycket för det här med lagom. Och här känner vi ändå att här är lagom utifrån att alla i familjen har ett eget rum. Det är Matteus rum. Ja, och han har ingång till sin toalett här. Ja. Det är så jävla soft att han har ett eget rum på jotten. Sen har Maja sitt rum här. Och vilket badrum. Min frus och mitt rum. Jag tänker att om du kan göra den här klippningen så att det ser bäddat ut igen så... Och nu återkommer vi till det här med dubbla handfat. Nej, men vilket badrum. Tror fan att jag har dubbla handfat på jotten. Nej, jag är så jävla glad att vi har gjort det här. Och om ni tyckte det här var bra så får ni fan likea detta. För ja. Det är alltid kul att se hur folk har det. Vad de gör på sin fritid och hänga med i vardagen liksom. Ja. Jag vill ändå få träffa din son och... tränat med dig. Jag vet inte vad jag tycker om det egentligen. Det gjorde ont som fan. Men det hade varit supertrevligt i alla fall. Nej, men det har verkligen varit kul att ha det här. Hur hittar man dig på sociala medier? Det är Jan Emanuel på Instagram. Jan Emanuels. Med S på slutet. Och om det är så att ni vill att... För nu har vi ändå... Vi har ju levt som dig en dag. Och sådär, men det finns ju ändå sjukt mycket mer att snacka om. Du har ju... Vi skulle kunna sitta här i timmar. Tycker ni att vi ska bjuda in Jan Emanuel till podden? Så kommentera det här. Mm. Så hade du varit på då? Ja, jag åker på. Det är Nej, världens största tack för att du har bjudit in oss i din vardag. Och att vi fick haka på en dag. Ja, nej, men så var det. Mm. Tjena. Tjena.